allihopa, hallå! Hej och välkomna till en ny video. Vi är i Kläppen. Kläppen. Där nere, där är vår stuga. En stuga, vår stuga. Och där uppe, där ska vi åka skidor. Vi ska åka skidor. Titta! Ja, vi ska åka skidor. Titta där! Där borta. Titta vad vackert. Det är jättefint. Titta. De är redo. Där ska vi åka. Häng med! Det finns ett hotell. Det finns olika restauranger. En restaurang där. En restaurang där borta. Det finns många små kaféer och restauranger. Det finns också en restaurang som är där uppe. Dit ska vi åka. Titta, så mycket folk. Men alla är duktiga och håller avstånd. Det är viktigt i dessa tider att hålla avstånd. Är ni redo att åka skidor? Ja! Jag ska åka själv. Jag ska åka med mamma. Du ska åka med mamma, ja. Och du ska åka själv. Vi är uppe på toppen. En barnbacke, en liten topp. Titta vad vackert. Titta vilken liten stuga. En liten stuga. Uppe på toppen. Och där kan man elda. Man kan elda och grilla och äta. Man kan vila helt enkelt i den lilla stugan. Här finns det ved. Här ska vi elda och grilla. Titta vad mysigt! Här är en barnbacke. En barnbacke för barn att åka skidor. Det finns en lift. Man kan åka upp. Och sen kan man åka ner. Eller hur, Arina? Åka där. Vi kan åka också där. Där finns också en backe med en lift upp. Och sedan åker man skidor ner. Vad säger du? Jag kan nu åka själv nu. Ja, du kan åka själv. Du är jätteduktig. Ja. Grillplatser. Grillplatser. Man kan grilla. Och det finns också den där, det är en värmestuga. En värmestuga. Om man fryser, då kan man gå in där. Ja, och då blir man varm. Man kan äta där också. Och det finns toaletter.
Diana, vad gör vi? Vi åker skidor! Joho! Vi åker skidor! Vad har du hittat? En hjärta. Ett hjärta! Ishjärta! Ja, vad fint det är. Det här är också en lift. Den heter gondol. Gondol. Gondolen. Varje gondol rymmer 10 personer. Så 10 personer kan åka i en gondol. Det är så skönt att åka i gondolen. Barnen tycker om det. De gillar att åka upp i gondolen. Sofforna är eluppvärmda. De är varma. De håller värme. Så det är mycket skönt att sitta. Speciellt om det är kallt ute. Så är det jätteskönt att sitta. Och det är så fint ute. Så man åker och tittar ut. Titta vad vackert. Det blåser uppe på toppen. Det blåser mycket. Här finns det en restaurang. Toppstugan. Vi fikar i toppstugan. Tjejerna äter en bulle och dricker varm choklad. Tack så mycket för att du har tittat. Vi ses i nästa video. Hej då!